I förra avsnittet plockade vi knivmusslor i älvor och återvände till Faragudu på Algarvekusten. Just nu är det högvatten och det blåser från ett håll och då strömmen på väg ut från ett annat håll. Och då ligger vi snett i förhållande till de olika sakerna, faktorerna. Gungar vi lite. Då äter vi. Jiggeri. Nu ska vi se. Vi har legat här i 2 veckor. Grannen låg här i 2 timmar. Har vi hill. Har vi trasslat in oss i fiskegarn? Är det stopp där? Börjar dyka. Lugn. Vi håller på att ta upp det fortfarande, älskling. Det är inte på något vis än. Det sitter fast. Vi har okay. Gett upp. Okej. Okay. Jag går hela kaffevattnet på kammaren. Vad är chansen på det? Den har cirklat runt. Eller, ja, vad heter det? Ser du så fint? Och den kanske sitter fast i botten. För det tar emot när jag... Jag vill inte köra för hårt. Så ja, vi har hookat en tamp. Vi har... Åh, det är en razorkläm också. Det är bara fint. Hej då Portima, och vi ses en annan gång. Vi höll på att inte komma iväg. Vi höll på att bli fast i Portima forever and ever and ever. Men vi lurade den. Ja, det var det. Men det är väl så, den tampen kan ju under sin tur ha suttit i... Ja, en kloss. Ja. Ja. Så det var nog det den gjorde. Men det var ju snyggt fångat. Det var precis. Ja, det hade vi tur. Ja, det hade vi. Vi solcellerna. Vi har för mycket umf, för mycket power. Så vatten maker, water maker, den får för mycket. Du får för hög spänning och då blir det för högt tryck. Så heter det. Så det är något som är lite vajsing. Nu får vi ner spänningen lite så går det bra. Det gör vi genom att täcka för solcellerna. Ja. Och alla andra har problem med att det är för låg spänning. Till motorn, att ta för spänningsfält i den. Vår jävel, den har för mycket ström. Spänning. Men annars är det en bra dag idag. Ja, annars är det en fin seglingsdag. Precis lagom vind. Ja, lite lite. Ja, lite lite. Men rörelsen är lagom. Där har vi Faro. Där flygplatsen här nere på Algarve finns. Och här är inte mycket klippor, här är stränder. Stränder, stränder, stränder. Berg. Och här framme har vi då Kulatra. Där vi ska ankra några dagar.
Och vad heter det där vi har kommit till nu? Åh, är du gunde? Det har du. Jag har övat. Jag har läget på kvar. Ja, det har du verkligen. Nu har du övat på. Och här var lite mer ljud än... där vi var sist. Här var det helikoptrar, flygplan, fiskare. Ja, men det ska vara mysigt där inne i byn. Ja, ser jag tyvärr ett träd. Mm. Vi möts vid trädet. Så kan det vara så lugnare. Ja, nu är vi på väg till Gans. Gåsen. Cementbåten, Gåsen. Ja. Den majestätiska Ganske. Oss på dingidocken, tror vi. Det var en fiskare som sa, här kan ni lägga er. Hur gjorde vi det? Oj då, ja, vilken fångst. De har fångat grejer. Och de enda bilarna på ön, det är traktorer. Och det här verkar vara huvudgatan på Illa da Culatra. Här finns inga bilar. Jag sökte ju svar, du får välja. Var det dyrt? Nej. Ja, men då tar jag den såklart. Nej, klart. Du valde det fel. Hallå? Du valde det fel. Det här påminner om Alvor. Det känns lite blåsigare här. Och så kommer vi till havet. I alla fall går det direkt till baren. Ja. Jag har varit och köpt två saker igen. Då får du välja. Ja, det var svårt. Ja, det var det, va? Förra gången valde jag den och fick jag inte. Nej. Jag väljer den då. Ja, tack så mycket. Ja, man rusar fram. Har du handlat nej? Jävla liv sist. Nej, jag vågar inte. Den! Ja, du ser. Ja, visst det. Visst det. Då har vi portugisiska fiskebodar. Här på Culatra. Differences are same.
Gotland med hustrun. Här skulle vi haft Olof Bauer. Jaså? Han hade kört det mycket bättre. Ja, det hade han säkert. Ja. Vem är Olof Bauer? Hans Bauers pappa. Han har en sån här. Vad heter han? Traktor. Traktor, ja. Han har en sån här. Och vi ligger utanför Isla da Culatra. Det är mycket
lugnare än vad det har varit de andra två dagarna. Det har blåst rätt så rejält. Tror att det kommer att vara lite lugnare idag. Enligt väderprognosen. Men man vet aldrig. Nu blir det en kopp kaffe. Vi lämnar Kulatra, Illa da Kulatra, helt platt vatten. Det är roligt att se skillnaderna. När vi kom in så blåste det, jag vet inte vad det blåste, 15-20 knop. Och idag blåser det 1,7. Och där har vi alla ankrade båtar, ett antal fler än när vi kom. Och ön Kulatra. Jättemysig. Inga bilar. Bara låga hus. Och så en jättestrand på andra sidan. Och möjlighet att plocka razor clams. Och där har vi en liten by där. Har vi aldrig. Och vi tar på tillbaka vägen. Och Faro ligger där. Flygplatsen på Algarvekusten. Och Ulhau. Och Alf. Helt platt, men ändå lite virvlar i inloppet här, eller utloppet i vårt fall. Nu är vi på väg mot Spanien. Fint väder. Lugn segling. Och då är det ju dags att laga den spanska flaggan som jag upptäckte var lite trasig. Men bra, då är jag färdig tills vi kommer fram. Vi är på Portugals sida av Ria Guadiana och där är Spaniens sida av Ria Guadiana. Vinden kommer därifrån, norrifrån, och strömmen kommer därifrån söderifrån. Snett mot alltihopa. Jag tycker ju att vi borde lägga oss med vinden. Kedjan är där. Den är där, så. Nu ska Alf backa för att se om vi kan vara säkra på att ankaret hugger. Och så var det dags att laga till läckerheterna vi hade plockat i Kulatra tillsammans med Karin och Rickard på vår bodyboat Beyond. Vi har tävling med Steven Ann. Men, oj. Ja, de hade plockat 24 stycken idag. Absolut. Du vann.